Hej på er och välkomna till en ny sändning från Lokalguiden. Idag berättar vi om nya hyresgäster i Kungsbrohuset i Stockholm och att Älvstranden Utveckling nu tecknat de två första hyreskontrakten i kontorsprojektet Lindholmen Science Park i Göteborg. Men vi ska börja nere i Malmö, där fastighetsmässan gick av stapeln förra veckan. Under två dagar var det tydligt fokus på allt inom förvaltning, underhåll och drift och Lokalguiden var på plats. Lokalguiden var naturligtvis på plats när Öresunds största mässa med inriktning på fastigheter, el, skydd och säkerhet gick av stapeln den 10 februari i år. I Malmömässans lokaler i Västra Hamnen hade många olika typer av aktörer och innovatörer samlats för att mingla, lyssna på seminarier, möta folk och ta del av branschens nyheter. Vi är här för att visa våra produkter när det gäller skydda glas i form av både säkerhetsfilmer och polykarbonat. Vilka fördelar kan en fastighetsägare ha av era tjänster? Ja, så länge man har glas i sina fastigheter så kan vi absolut hjälpa till. När det gäller inkommande strålningsvärme eller vandalism eller repade glas, då är vi där för att hjälpa till. Vi visar två saker här. Dels visar vi vårt koncept vad gäller kameraövervakning och dels ett annat koncept när det gäller kostnadseffektiva installationer av fiberinfrastrukturer. Fiber installeras ju mycket idag i fastigheter och det gäller att få ner kostnaderna för installationen. Pierre Brännefalk är en av mässans många aktörer som satsat på långsiktighet ur ett miljöperspektiv. Rent praktiskt handlar det om att optimera byggnaderna runt om i egentligen hela Sverige. Men man får ju börja på lokal basis till en början. Men det kan vara allt från nya ventilationsaggregat till värmepumpar. På något sätt kapa ner underhållskostnader och el. Olja, gas, fjärrvärme. Ja, det är stora energibehovar. Vidare kan vi berätta att Kungsbrohuset i Stockholm fått ytterligare en ny hyresgäst. Det är The Walt Disney Company Nordic som flyttar in i oktober i år. Kontraktet är femårigt och ytan uppgår till 1277 kvadratmeter på plan 11. I och med avtalet med Disney så är Kungsbrohuset nu uthyrt till 90%. Även Älvstranden Utveckling i Göteborg har tecknat hyreskontrakt. De två första i det nya hållbara och energisnåla kontorsprojektet Lindholmen Science Park. Därmed är en tredjedel av huset uthyrt. De nya hyresgästerna är Chalmers studentkårsrestaurang Lindholmen AB som hyr 2400 kvadratmeter. Och bolaget Lindholmen Science Park som hyr 3400 kvadratmeter kontorsyta. Inklusive lokaler för test och demonstration av forsknings- och utvecklingsprojekt. Inflyttning sker i augusti 2010, direkt när huset står klart. Och det var det sista vi hade för idag, men vi är tillbaka igen nästa vecka då vi bland annat tar en titt på det vinnande förslaget för ångfärjan i Helsingborg. Ha det så bra tills dess!